How you doing, Jim? Jarmo. Are you going to show us some tricks? I'll show you. I'm going to show you a lot of things on how to really survive in any kind of situation, knife fighting, gun fighting, whatever you want to learn. Oh, great. We have what we call a no-lie blade. It's an aluminum knife, but it has industrial felt wrapped around. And this is very, it's on there very securely. So what I'm going to do is I'm just going to put the lipstick on the edge, and then we're going to use you as our first poor victim to do this. To kill. I'm going to let you stand here, and I'm just going to ask you for money. You treat it like the real thing. If you want to hit me, hit me. If you want to kick me, kick me. If you want to push me off, push me off. But the main thing is don't get hurt with this knife, because you got to think of this like a real knife. Okay, you ready? Ja! Varför stod du så här med händerna? Okay, you ready? Jag bara stod här. Så! Hey, sir. I'm kind of down on my luck, and I'm an American, and I'd like some kroner, if you can give me some kroner, please. No, I'm sorry. Please, come on. No, I don't have it. Come on, you're dressed nice. No. I told you, please give me it. No. All right. So. Obehagligt, eller hur? All right, now, let's take a look at this. How long did that attack last? How long did it take me to attack you? Seconds. Yeah. The average knife fight is over in 5 seconds. Oh. This could have killed you, that could have killed you, and that could have killed you. You're now the homeless man. When you come at me, I'm going to show you the basics on how to survive the initial attack. Are you ready? Yes. Do you have any money? I'm very poor. I'm sorry, I don't have any money. You don't have any? I just spent it all. You got to give me something. I'm sorry, I don't have any. You got to give me something. Okay, now. I was fast. Now, the whole thing is, did you notice how I was talking to you? I was talking to you with my hands up. Yeah. Because a knife attack, when you started coming, come at me quick, you only have a moment to react. And if you don't have your hands up, it's too late for me to react. Yeah. So when you talk to the person, you talk with your... But you don't want to do this, because this says you're afraid. Yes. Right? This is talking naturally. Hey, I'm sorry, I don't... It looks natural. The very first move is you have your hands up and just talk to me naturally. No, I'm sorry. Don't show me your palms. No. Just maybe rub your hands. No, I'm sorry. I don't have any money. And when he comes at you, your hands are already ready. Good. Yes. However, what about if this bad guy keeps coming? You keep coming at me. This is what we call shielding, right? You do the best you can to get away from it. The next move, your third move, is what we call a tactical L. So let's say you're coming at me. You move off to the side. Instead of fighting with this person, you run. Or the third one is if you have no choice, maybe you're in an elevator, you do a tactical L and counterattack. Maybe break the knee with a kick. Or go for the eyes and then get away from him. And that's the three things. So let's try it with you again. Put your hands up. Okay, now he's coming. Both hands, shield. Get away from it, get away. Now, left or right, do a tactical L and run. And that, you think you're ready for a full speed one? Yes. Right. Okay, here we go. Ursäkta, har du lite, du behöver lite pengar? 10 kronor, 20 kronor. Ja, nej, jag är ledsen. Nej, tyvärr, jag har inte det. Nej, men jag har inte det. Get away, get away, get away from that. All right, good. Perfekt! That was good. Okay, men jag kommer iväg i vilket fall i början. No, you're okay though, right? Yes, yes. Once you started going, you went this far, which is good. Now, had the table not been there, you would have been probably running away from him. Mm. But for your first time, you actually would survive your knife attack. Uh-huh. So that's it. That's good. I survived. Yes. You survived. Mm? Try to kill him now. Ja, men han betalade inte pengarna. Ja. Nu måste vi ramma bilen. Exakt, han får fan skärpa till sig. Ja, herregud, det är inte så konstigt. Men du kör lite för fort nu, Mursen. Nej, tycker det du är inte? Nej, det är perfekt. Tycker du? Vilken smäll! Fast det vore faktiskt väldigt roligt att köra i ett så här köpcenter som man har sett i så jäkla många filmer. Skulle det inte gå? Jo, jag ska berätta en sak. Det ska gå. Vi ska ringa vår producent.
Anders. Det är Musse. Ja. Vi satt och pratade om det. Vi skulle jättegärna vilja köra bil i en galleria. Är det någonting vi kan fixa eller? Jag har inte varit med. Går det att fixa att vi kan köra bil i en galleria? Han bara skrattar. Har du druckit, Anders? Ja, jag vet inte. Fixa det. Kan du göra det, tror du? Ja, ja. Ja, bra. Vad ska vi köra då? Jag vet inte. Bara köra. Jag skulle jättegärna vilja köra omkring så folk slänger sig. Och kanske köra in i någon skoaffär och backa ut. Eller lite såna grejer. Lite roliga grejer. Så vi får skratta lite. Ja. Bra, du kollar upp det. Ja, det är bra. Vi hör av oss. Tack ska du ha. Hej. Vi kommer köra med bil här sen, så att det kommer flyga tallrikar och så. Det här sprid. Vilken fin dag att skjuta på, Jarmo. Eller vad säger du? Första myset. Ja, det är jättemysigt, Musse. Koncentrera på siktet och försök få ett mjukt avtryck. Ladda, gör du klara. Så varsågod, eld. Oh, det var jäkligt kul. Det där var riktigt, riktigt, riktigt speciell känsla att göra det där. Jag skjuter riktigt bra, Jarmo. Hur går det för dig? Ja, jag träffar rakt mellan ögonen på den här gubben. Var det där du siktade? Ja, det var det faktiskt. Så tänkte jag, varför inte träffa stolpen? Så tog jag en kula här. Så. Kolla, Så du tar hem den här och så får du ligga med den ikväll. Böj på vänster knä så du kommer framåt. Luta dig framåt. Just nu står du med kroppstyngden bakom. Försök få upp kolven lite högre så stabilt mot axeln. Försök vrida upp kroppen lite grann istället. Så. Nu vrider du in kroppen. Så. Nej. Nu blir det lite... Nu blir det lite fel. Ja. En. En. Det är roligt. Man kan säga att det är en naturbegåvning kanske. Riktigt, riktigt läskigt. Fy i helvete. Jaha, hade du tänkt att betala då, kuppgöve? Då är det just med dig. Det är en liten bra samlad träffbild på fyra stycken i alla fall. Ja, precis. Det var det jag tänkte. Grupperade. Ja, jag ville komma närmare hans ansikte. Det var väl inte där vi siktade? Nej, men jag tänkte jag tog en mellan ögonen. Då kan jag lika gärna fortsätta förstöra hans ansikte. Vi siktar väl här? Ja, på femman, ja. Ja, just det. Ja, precis. Det är kanske där vi ska vara. Jag fryser som fan. Jo, men det är inte kul att skjuta. Ja. Det är inte konstigt att du fryser. Du har ju bara en tunn herrstrumpa på dig. Herrstrumpa, ja, vad fan skulle jag annars ha? En jävla damstrumpa. Nej, men jag menar bara att det är en väldigt tunn strumpbyxor. Strumpa. Du har olika namn på olika strumpor. Nej. Jag går och värmer mig. Du ska inte bli så grinig bara för att du skjuter dåligt. Nej, jag sa bara att jag frös. Jag är inte särskilt grinig. Du blir så mallig när du håller på att skjuta. Jo, du blir det. Håll inte på skratta. Jag är bara glad över att jag skjuter bra. Jag är inte mallig. Mina fötter börjar domna av här nu. Hur länge har vi jobbat på det här företaget? Ni har jobbat i tre år. Så...